dessutom i de allra flesta lägen bra på att passa tider. Vilket gör bra. Så jag egentligen vill bara tacka och hoppas att vi ses i maj igen. Det var allt. Jag skulle också tacka staben och alla ni här. Och så ska vi ta tillfället i akt och inviga alla våra små rooms här. Så alla som är nya för säsongen kan få hoppa upp på stolarna. Inklusive staben. Ja. Staben också. Jerka. Och så är hon med. Jag vill ändå med före dig. Ja? Jag vill ändå med. Fick du sjunga? Sjöng man på den nu? En och en, va? Men halva laget Vi ska sjunga nationalsången. Ni börjar när ni är klara. Och du ska sjunga och så ger man poäng. Hjälp kontatorer. Nej, det gör jag inte. Jag ska sjunga. Jag kan inte sjunga. Du vet sådär.